är mitt stativ trasigt så nu står kameran på ett glas, men Hampus är bra kameraman, så säger det då. Vad är det här? Apropå Hampus så har ju handduken. Däremot så har inte jag det. Oviktigt faffa, för ni ville veta det. Det var någon som frågade, det hörde jag tydligt. Stigberget. Jag har inte druckit den här. Den är oöppnad. Stigbergets extra allt helt enkelt. Jag känner att jag inte måste researcha, så jag gick och hämtade den bara. 7,5% extra allt, non plus ultra extra double dry hot everything amazing haze. Amazing haze är jättebra, det vet vi. Är den här där också. Kommer inte ihåg vad jag betalar för den här. Pengar, köpte den på ölstudien i Göteborg. Vi får fiffelura. Och han på sig kvar, så han, ja, nu var jag snår. Ja, men den får stå här, du får säga till. Den får inte upp den i bild, men det blir bra. Den är här i alla fall. Jaha, gul, hazy, nice. Det är jättevarmt, därför sitter vi här nakna. Luktar väldigt humligt. Ja, nej. Extra allt Stigberget, tjena. Alltså, den är ju god, men är det så mycket extra av allt? Jag tyckte den var lite fadd, eller var det lite... 45 riksdaler. 45, tack så mycket. Bra, ändå vettigt pris om de har mor med, för den vanliga hejsen kostar ju typ 32, och där är en 44. Då är det inte jättedyrt för den. Är den vanliga värd det priset då? Därom tvister, det lärde. Nej, men jag tycker den är bra. Det finns lite vasshet som du säger. Det gör det. Inte jättemycket. Men juicigt och gott. Trevligt. Jag tycker den är bra. Inte researchat. Däremot så har jag ankappat den. Och snittet ligger på 3,84. 29 av mina vänner har checkat in den. Amazing Haze. Non plus extra. 65 IBU. Ja, rimligt. Logg från dagens bola efter hemgjord pizza. Det skiter jag. Ingen som skriver något vettigare. Nej, det är inte. Vad sätter jag för betyg då? Vad sätter vi för betyg? Jag tycker den är trevlig. Jag har redan betygsatt den. Det gjorde jag under den kväll då jag faktiskt hade doftsinne. Ja. Nej, men alltså, vi är över 4. Jag tycker 4-2 är rimligt. Mm. Jag klockade in den på 4. Ja. Jag är med på din linje. En plain 4. Den är jättetrevlig. Ja. Men inte... Nej, men alltså, man blir inte blown away. Och nej, det, alltså, när de säger... Lite punch. Ja. Alltså, men, och när de säger non plus ultra extra allt. Ja, liksom, ja, men då får man leva upp till det där. Det lite. Tycker jag också. Lite så är det inte. Men vettigt pris. Ja, absolut. Ja, verkligen. Ja, det är bra. Det är ju Stigberget i alla fall. Ja. 4-2 och de lite lägre idag. Så att, ja, jag går väl på Stigbergståget. Eller Stigbergets stig kanske. Tja! Thank you.